Ja, Alex Lopez här. Välkomna till en helt ny video, höll jag på att säga. Men det är min första video. Så att välkomna till min video, antar jag. Idag ska jag klippa mig. För att det behövs. Eller kanske inte här uppe, men ja. Som jag brukar säga, jag tycker det är för kort här uppe men för långt här på sidorna. Så att, jag menar, kolla mina polisonger. Alltså, hallå. Jag ser fan värre ut än den där jädra killen som sjunger ceremonen där du är ikväll, typ. Nej. Ah, ja. Men i alla fall, klockan är 14.26 nu. Och mitt tåg går 15.26, tror jag att det var. Eller 15.25, något sånt. Någonting med 15.20. Och innan det så måste jag äta och borsta tänderna och lite sånt. Så ni får hänga med på det. Så, välkomna till mitt kök. Okej, kan vi bara ta ett moment och appreciate min lilla Adidas-outfit jag har idag. Jag har en Adidas hoodie, Adidas byxor, som ska jag sätta på min Adidas caps också som ligger inne i mitt rum, men jag hittar inte den just nu. Alltså, fan, jag vet inte vad jag ska käka. By the way, chilla lite nu här. Jag har en kompis här i telefon. Hej vloggen, hur vill du göra? Tja vloggen. Sluta skrik. Ah, ja, i alla fall, min kompis ligger där på min lilla dator och spelar gitarr och kollar på. Så att, ja. Hör ni något oväsen i bakgrunden så vet ni att det är han. Men jag vet inte riktigt vad jag ska äta, för jag liksom inte åkt till affären för att köpa någonting. Den jag vet att jag har i så fall, det är väl flinget typ. Det är bättre än inget i för sig, så vi köper på lite flinget typ. Det blir säkert jättebra. Men sluta skrika idag! Okej, ignorera min lilla voice-chef som jag fick där. Jag har övat länge på det. Fan vad jag bjuder på mig själv idag, vad händer? Anyway. Här är mina flingor. Fy fan vad gött. Jädra vad sugen jag var på flingor, vad händer? Ah, ja, nu kör vi. Jag blickar tillbaka, blickar tillbaka, yeah. Aj, jag fastnar i gatan, kan inte klaga nu. De pratar, låt dem få smaka det. På natten vi vaknar, kan inte sova mer. Aj, det är det som tänder, det är så värdet du fokar. Jag ligger och tänker, jag där någon undrar. Det finns inte vänner, det är bröder och ormar. Jag är bland demoner, nu alla är skurkar. När jag såg att något var fel, det rinner blod. Baby, gör mål med mig, lovar att lösa sig. Hör på mig, la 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 la. Skirt, vroom, hon där gör mig dum. Helt galen, jag blir ond. Allt jag snurrar bara runt. Ey, bo, bara stress, ingen ro. Hon är vass som en kniv, kan du ge mig lite tid? Ey, har du tid för sånt? Du måste ha tid för sånt, yeah. Hon tycker jag gick för långt, men baby du är ingen koll, yeah. Allt så svårt att se, kolla vem åker med, yeah. Ta vara på din hand. Jag såg att något var fel, det rinner blod. Det känns som allting faller ner. Alltid var det egen man, mitt liv är så intressant. Det låter la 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 la. Okej, baby gör mål med mig, lovar att lösa sig. Hör på mig la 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 la. Alltid var det egen man, mitt liv är så intressant. Det låter la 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 la. Okej, baby gör mål med mig, lovar att lösa sig. På mig la la la. By the way, jag glömde säga det. Enorm fucking cred till min väldigt nära kompis Lorenzo. För att innan jag började spela in den här videon så såg jag en av hans YouTube-videor från typ ett år tillbaka.
Och jag vet inte varför, jag fick en enorm jädra motivation att spela in en video. För jag ville spela in till YouTube så länge och liksom göra så här vloggar, challenges, utmaningar, massa sådana saker. Challenges, utmaningar är samma sak. Anyway. För att just nu så lägger jag bara ut liksom låtar på min YouTube-kanal. Jag har två. En vloggkanal och en låtkanal. Men i alla fall, men jag har ju inte vågat för att jag vet hur jävla stelt det kommer vara. Speciellt när jag vet att folk som jag känner kommer se mina videor. Men efter att jag såg Lorenzos video, alltså det var så kul att kolla på. Jag blev så glad, jag blev så taggad på allt. Så jag bara, vet du vad, fuck det här. Jag ska spela in en video, jag ska skita fullständigt i vad folk säger eller tycker. Jag ska bara köra min grej, jag ska klippa mig, det får hänga med, det kommer bli good times. Och ja, alltså jag är så fucking taggad på idag. Vad fan hände? Jag har aldrig mått så här bra innan. Okej, jo det har jag. Men det var länge sedan. Så att, nej, nu fortsätter vi fan med videon alltså. När jag såg att något var fett, där inne blod, det känns som allting faller ner. Kan glömma att jag sa bara någon är som hörde mig. För jag hör det varje dag. Kan känna hur det vrider i mig. Vi bara ge mig av. Lämna andarna som visserled. Det finns inget mer att ta. Känns som jag går på is. Faller jag kanske jag vaknar till. Låt det få ta sin tid. Förlorade delar jag samlar i. Se jag såg att våra tåg åkt. Sen kommer den tillbaks. Det visar sig att denna vagn har gjort ett undantag. Det kan mitt i juni någonstans. Alla vägarna försvann. När jag hörde alla änglarna ropa mitt namn. Jag letar överallt tills jag hittar min balans. De som kollar ner från himlen vill hålla mig stark. Mitt i juni någonstans. Alla vägarna försvann. När jag hörde alla änglarna ropa mitt namn. Jag letar överallt tills jag hittar min balans. De som kollar ner från himlen vill hålla mig stark. Jag synar många fel, misstagen gör mig hel. Jag lär mig skilja mellan verklighet och skådespel. Kastar en fjärdedel, man sa det kan bli fler. Jag kände ingen ånger fast jag såg. Karman hittar på, en annan väg blir svår. Men man försöker är de ofta små. Åh, nu har jag fan käkat klart. Och fan vad mätt jag blev. Men nu så måste jag borsta tänderna. Fixa och dona, sätta på min parfym ifall jag behöver det, vilket jag absolut behöver. Sen så ska jag väl sticka iväg. Jag vet inte varför, alltså kalla mig PT om du vill. Men alltså jag kan bara borsta mina tänder med tandlindningstandkräm eller någonting som gör så att tänderna bleks. Jag vet inte varför, men alltså jag var hos en kompis förra helgen tror jag. Och så var vi där med en kompis och sen min bästa vän, han som var med i telefon förut. Och vad heter det? Jag hade glömt att ta med mig sig tandborste och tandkräm. Så vi köpte en tandborste. Och sen så fick jag låna henne tandkräm. Men det stod ingenting med så här typ makes teeth whiter in 10 days. Eller något sånt liksom. Det stod inget sånt alls överhuvudtaget. Och jag kände bara att nej, jag klarar inte av det här. Så jag borstade alla tänderna då. Vilket var ännu äckligare faktiskt. Men jag vet inte, alltså det funkar inte. Det går inte. Jag vet inte vad fan grejen är. Men nu har jag min hjärna för det är ju bra. En sak som jag verkligen måste göra snart är att beställa tid till tandläkaren. För att jag har ett stort jädra hål i ena tanden. Jag vet inte fan när det kom dit. Jag har haft den där så länge nu. Och så har jag bett om att få laga den. Men nej, det har de inte gjort. För att jag vet inte ens varför, min tandläkare sa aldrig någonting till mig överhuvudtaget. Jag bara, fan det problemet.
Så att ja, nej. Jag ska fan skaffa en riktig tandläkare och gå till dem, henne, han, dem. Spelar ingen roll. Vi är inte homofobiska, jag vet inte. Nej, nej, nej. Fan. Nej, men jag vet inte. Jag är så jävla trött på den jävla tandläkaren. Det är så mycket som jag skulle ha gjort, men som inte har skett på grund av den tandläkaren som jag hade. För jag skulle ha opererat bort en tand som sitter här någonstans. För att jag bet av den en gång när jag var hos min mormor. För att hon gav mig så här, hon gav mig glass med så här små chokladbitar typ på. Men det var ingen choklad som liksom följde med i glassen, utan det var liksom choklad som hon hade köpt separat och sen haft in i kylen för att det inte skulle bli dåligt. Men jag är så jädra dum att jag inte kollar hur fucking kall den här jädra chokladfan är till att börja med. Så att jag bet hårt som fan den här jädra chokladen och min tand går av på mitten. Så att, ja. Och den skulle jag ha dragit ut för ett tag sedan. Men jag hatar sprutor och sådana saker. Så den här bedövningen gjorde så att jag nästan svimmade av. Och så skulle hon dra ut den här jävla tanden då. Men då funkade inte med bedövningen ordentligt. Så att det gjorde skitont. Och så sa hon bara, nej, men då får du gå till en specialist istället. Så får operera ut tanden på dig. Jag bara, nej, kör nu för fan. Hon bara, nej. Jag vill inte dra ut den här tanden på dig där du känner som du gör. För att då kan det bara bli värre för dig med tandläkare och sådana saker sen. Alltså basically att jag får trauma utav det typ. Så att det vill hon inte göra. Så skulle hon skicka någon jädra remiss till, förlåt, men specialtandläkare i Borås. Bara i Borås du vet. Det är bara där allt händer. Men ja, så det skulle hon göra i alla fall. Och det har hon säkert gjort nu typ 3-4 gånger. Men jag har inte fått något brev från någon alls. Och vi har ringt till Borås och kollat ifall de har fått in någon remiss. Men det har de inte fått. Så att jag, alltså jag vet inte, det är så mycket skit den här jävla tandläkaren håller på med, så jag fattar inte. Så nu så har jag sagt till mamma att jag vill byta tandläkare, så det ska jag göra. Men ja, om du undrar vad fan jag håller på med så tar jag sån här jävla aknebortagning för att jag vill inte ha akne. Men det är så jävla jobbigt för mig, så låt säga typ att jag har massa akne så här emellan ögonbrynen typ, för det har jag haft. Det syns fortfarande lite grann. Tar jag mycket här och så tar jag lika mycket på andra sidan av ansiktet typ. Eller andra ställen av ansiktet. Då försvinner de, men så får jag nya här. Och sen när de försvinner så får jag nya här. Alltså jag fattar inte. Den funkar, men inte så som jag vill. Den bara byter plats på mina fucking finnar och grejer. De tar inte bort dem. Så att, nej, men jag ska fortsätta använda den här så får vi se vad fan som händer. Och vad det är allt jag skulle göra nu. Parfym var det. Jag funderade först på ifall jag skulle fixa mitt hår här uppe. Men jag tänker, med tanke på att jag ska klippa mig och grejer, så kanske det är bättre att jag fixar det imorgon när jag är färdigklippt. Och för annars måste jag, så sätter jag bara på mig min väldigt, väldigt fina Adidas-caps. Jag ser som en golfmänniska, vad fan händer? Fan, jag har märkt nu när jag har stått framför kameran ett tag att jag inte är lika nervös längre som jag var för några år sedan när jag skulle stå framför kameran. Varför vet jag inte faktiskt. Jag har ingen aning. Men ja, ignorera mitt väldigt, väldigt stökiga rum. Jag måste städa här snart för att vi ska ha glöggfest i helgen. Eller aka inflyttningsfest. Det kommer vara både alkohol och alkoholfritt för att, ja. Jag är seriöst den enda på den festen som inte är över 18. Jag är 16. Bast. Snart. Förlåt, så 1 december. Och vad fan är det för någon jädra datum idag? Det är den 28 november. 28 november, vad är det? Fyller inte någon år idag? Ja, jag kommer säkert på det någon gång. Förhoppningsvis. Annars kommer jag fan känna mig jävlar. Anyway, men nu så drar vi oss iväg till tåget. Tror jag. För att, hur mycket är klockan? Ja, det tar mig ungefär 13 minuter och klockan är snart hel. Den är typ 5 i. Så att nu jädrar går vi härifrån. Los cotidianos, pum, pa, pa.
Jack, vem är han? Kom fram om du är man. Pirelli spinner snabbt här bra. Om du vill låt oss. Han ser på E4, han är 18. Ska kolla om ni filar, spart bilar. Tommy Kaja på en tisdag, dela bytet. Tunga åker till någon lia, Garanina. Om du känner för att ge... Nu jävlar är jag på väg. Nej, okej. Okay. Skämt åt sido. Jag orkar inte skämta nu. Jag är faktiskt ganska stressad i tåget. Men ja. Bara jag går med raska steg och fort som fan så lär jag nog fan hinna. Kanske, möjligtvis. Nu kommer en jävla lastbilsfan också. Ja, men vi får se ifall jag hinner till tåget. Jag är inte helt hundra på att jag gör det. Men så är jag totalt jädra efterbliven och helt blind i, när det gäller tider. Så att men vet. När jag kommer fram till stationen så kanske det till och med är 10 minuter kvar. Jag vet inte. Men jag vet aldrig sånt för att jag kan inte riktigt se framför mig hur lång tid saker tar. Så att men vi får se ifall jag hinner med. Jag såg nu på klockan, klockan är bara 15.08 och mitt tåg går 15.23. Så att och jag är snart framme på stationen. Jag har typ 200-300 meter kvar. Vad var det jag sa? Alltså jag visste att det skulle bli längre tid kvar att vänta än vad jag hade förväntat mig. Ja men så. Det kändes ju som att jag skulle vara framme så här typ 3 minuter innan tåget åkte. Det hade ju jävligt fel i. Vad fan. Jaha. Ja. Vad fan gör jag nu då? Vad fan ska jag göra på stationen i typ 10 minuter eller någonting? Ska jag bara sitta och punna mig på en station? Så här tågstationen. No shit. Vad skulle det annars vara? Fan. Ja, men jag kan ju prata lite med er då så länge. Jävlar vad min kaffe sitter snett. Fy fan vad irriterande. Alltså, ser det inte ut som att kepsen sitter snett, då känns det som att den sitter snett. När det känns rakt, då sitter det fan asnett. Är det för att jag är sned? Det måste det väl ändå vara? Eller? Har jag fel? Jag kanske har fel. Fan. Ja, jag hoppas fan att mitt hår blir bra. Alltså, det kan ju inte bli värre än vad det redan är, men... Fan, jag menar. Men som människa som ska klippa mig, hon är inte ens frisör. Liksom, på heltid, hon jobbar inte som det. Hon har inte tagit någon utbildning eller något sånt alls. Överhuvudtaget. Okej, det var inget. Glöm det jag sa förut. Jag kanske är lite stel framför kameran. Oftast är det för att jag inte riktigt vet vad fan jag ska säga. För jag menar så, nu går jag bara till stationen. Men jag bara så här, vad snackar man om då? Jag la ut en ny låt igår på min låtkanal. Eller vad fan man nu kallar det för. Den var bra. Alltså låten är bra i sig. Frågan är bara... Som sagt, jag blir så jävla nervös framför kameran. Så ofta så sjunger jag typ ganska jättefalskt. Men... nej, fan jag vet inte. Vi får se. Vad han fan? Grymt. Så nu ska vi bara sitta på tåget tills jag kommer fram dit jag ska. Sen är det dags att säga hej då till mitt kära hår som är på sidorna. Åtminstone. Jag kan fan berätta lite storytime om vad som hände med mitt hår, varför jag snaggar mig. Vänta. Förlåt Alex, jag måste stoppa dig lite där. Ska du berätta den här historien så behöver du det här. Så, nu är ni. Fortsätt. Så basically, jag... Innan jag klippte håret så hade jag blått hår. Jag kan lägga in en bild. Ja. Alltså jag älskade mitt hår. Det var så fucking fint. Det var lent. Det var inte så jätte liksom ovårdat eller vad får man nu säga. Men ja, så var det en gång då jag skulle färga håret med en sån här jädra live-färg. Och jag visste att den inte var så bra som jag ville att den skulle vara.
mitt hår var nästan mer blått innan jag färgade än när jag färgade efteråt med den färgen. Så färgade jag håret i alla fall och mitt hår blev kritvitt. Och det kändes ungefär som att jag hade försökt att tvätta svintor med balsam. Alltså det var helt sjukt och så började det gå av. Och jag fick panik och så skulle jag till skolan dagen efter. Det var liksom typ första dagen tror jag att det var. Eller vad det nu var. Jag minns inte riktigt vad fan det var, men jag skulle till skolan dagen efter i alla fall. Då. Och så sa jag till mamma, jag kan inte gå till skolan så här, det funkar inte. Så då ringer jag min morbror för att jag vet att hon har en rakapparat. Och så, ja, så sticker jag dit och hämtar den. Klockan var typ 10-11 på kvällen typ. Ja, jag gör ofta saker på kvällen för att det är då jag har tid liksom. Jag ska inte ut någonstans, jag hänger inte med några kompisar. Så att det oftast då jag har som mest tid liksom. Så då gjorde jag det i alla fall och så stack jag hem till den här jädra rakapparaten och så klippte jag av mitt hår. Vilket, alltså kalla mig en drama queen ifall ni känner för det, men det var så jädra jobbigt. För att mitt hår har ändå varit det som jag tycker om mest med mig själv. För att det var liksom det som gjorde mig till mig. Jag var alltid såhär, Alex med det coola håret, du vet Alex med det blåa håret eller något sånt liksom. Det var liksom det som var jag, det var... Ja. Ja, nej jag vet inte. Det var liksom mitt sätt att vara på. Det var det som var jag till 100%. Och sen när det håret försvann. Nej, jag vet inte. Det var så jädra jobbigt. Men mitt hår växer ändå hyfsat fort. Så att ja, jag hoppas väl på att jag ska få lika långt hår snart igen. Och... För det som undrar, jag kommer färga mitt hår blått igen. Alltså, jag skiter i vilket. Jag måste. Det känns som att... Nej, jag vet inte. När jag klippte av mitt hår så kändes det liksom som att en del av mig försvann. Även fast jag visste att det var så. Det är bara hår liksom. Men... Ja, nej. Det var jävligt jobbigt. Men nu är jag i alla fall glad att jag åtminstone kan fejda. För det kunde jag ju fan inte göra förut. För hade jag fejdat det, då hade jag inte haft något hår på synen alls. Men ja, så nu får vi väl se vad som händer med mitt hår. Ifall det kommer kännas bättre nu när det har växt ut och liksom blivit mer healthy. Eller vad man nu ska säga, jag vet inte vad fan det heter på svenska. Men ja. Ja. Vi får se vad som händer. Nu väntar jag bara på att tåget ska åka. Så är det dags att fixa mitt hår. Nu är jag framme, så jag ska bara hem till hon som ska klippa mig och sen så är det dags. Det är så jädra kallt, jag har varit ute i typ 5 sekunder. Vad fan händer? Okej, kanske inte 5 sekunder, det var lite överdrivet. Men ja, jag har inte varit ute så jättelänge. Och jag fryser redan skiten av. Fy fan. Får se ifall jag minns hur man kommer till den nu. Jag vet vilken lägenhet hon bor i, men jag vet inte riktigt hur man tar sig upp dit. Eller vilken port jag ska in. Okej, nevermind, jag minns inte. Fan. Ja. Hon bor i en liten fancy lägenhet, så det är jättefint. Och så kommer någon jädra lastbilsfan också, igen. Så jädra trött på en jädra mat. Nej. Det där var min gamla lärare. Han stannade för mig, vilken snäll liten lastbilschaufför. Det var ju faktiskt jävligt gulligt. Anyway. Fan vad jag hatar ljudet av lastbilar, vad fan. Käft. Fan vad sur jag är. Vad hände? Jag var jätteglad i början, nu är jag bara så här irriterad. Fast det är inte så konstigt, jobbiga ljud stör mig som fan och lastbilar och bilar överlag är fan ett utav dem. Där bor hon ju. Ni ser inte, men ja. Åh, fy fan vad kallt det är, det ska bli så jädra skönt att komma in. Nu, jävlar.
Hi. Puppy. Min kompis sa till mig att jag skulle vlogga till min YouTube-kanal för att jag inte gjort det på typ 5 år. Jag bara, men vad fan, vad ska jag göra då? Vad ska inte du klippa dig då? Jag bara, jo. Bara, perfekt, där har du en idé. Varsågod. Jag bara, vad fan? Du får det. Vi äter inte stenar har jag sagt. Tror de aldrig att man skulle behöva be en hund göra det? Nej. Jo, det gör de. Ja, ja. Jag ska på sexan. Sluta äta. Fy fan. Pappi. Do I taste like food? Ta det som ett ja. Nu jävlar. Nu ska jag bli tillklippt. Jag har fått så fin handduk. Fy fan vad läskigt. Och snagga inte mig igen nu. Det vill jag fan inte göra. Nej. Det är inte jag som snaggat dig. Nej, det var jag. Det var jättejobbigt. Tänk jag aldrig snagga mig igen faktiskt. Titta. Aldrig någonsin. Ditt egna fel. Vadå? Jag har inte gjort något. Du vet, säg, det har väl du gjort förut? På Tobias. Jag vet det, men... Jag vet. Jag vet för att jag vet. När klickar du Tobias? Nu kör vi. Ja. Vilken skillnad va? Klar. Penny. Vill du titta? Så perfekt så här klippigt. Så här klipper håret blev av med örat. Titta. It's how I roll. Släppa en sån här protesöra och så släppa ner en sån här fake blod och grejer. Bara, oj, ja. Vilken fin tuss jag fick. Mm, vill du ha den med? Nej. Mm. It's time for the other side. Jag bara, shit, vad fan gör du? Lär du? Ungefär därför jag vill döda av. Sitter ju kvar en. Vänta, jag tar saxen. Du aldrig ser jag älgar. Jävlar. Det är en fel sax, men det gör inget. Fel sax? Ja, den är lite vassare. Man kan ha turbo. Då försvinner allt hårt med en skål. Så jag vill hänga mig i min bil. Vroom, vroom. Det kommer inte ihåg, men det var inte... Det är skönt. Varför är det en massa hår överallt? Varför är det hår överallt? Den. För jag är född sån. Sluta vara det då. Nej. Yes. Yes you can. Yes you will. Jag tar lite längre upp. Jag har gjort det här förut. Ja, man får ju gå försiktigt liksom. Jag är ingen frisör. Gör jag fel så kan jag inte göra det. Kan jag inte göra det. Blir det fört ut så blir det fört ut. Och nu är jag klar. Iggat, det är lite kaos här uppe. Jag fixar inte året idag som jag sa. Men det blir bra. Jag är nöjd. Så jädra duktig. Jag vet. Men jag är fan nöjd. Så är det att man är duktig. Nu ser du som en riktig...
ta? Det blir gulligt. Nej. Nu är jag på väg tillbaka till tåget. Jag är lite smått stressad, kanske, typ. Beroende på hur mycket klockan är. Klockan är 6:54. Mitt tåg går om 5 minuter. Men jag är precis vid stationen, så jag hinner väl ut. Men ja, håret blev bra, faktiskt. Jag har ingenting att klaga på överhuvudtaget. Nu kan jag gå till skolan utan att skämmas. Kanske till och med utan keps, vi får se. Beroende på hur jag fixar mitt hår, om jag fixar mitt hår, om det behövs. Men ja, nej, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är nöjd som fan, faktiskt. Så nu ska vi bara hem. Snacka lite med kompisar, antar jag. Som vanligt, spela lite gitarr, sjunga lite. Ska jag försöka höra av mig till Lorenzo för att han ville se hur mitt hår såg ut. Så att jag kände att självklart ska jag visa hur mitt hår ser ut. Men ja, nu är jag bara på väg hem och det finns inte så jättemycket att säga på den färden, så att jag hör väl av mig när jag är hemma igen. Nu är jag hemma. Jag kom hem för ett tag sedan, men jag var så fucking trött när jag kom hem. Jag pratade lite med kompisar, jag kollade lite på YouTube, jag käkade och så vidare, så att jag kände att det var väl inget intressant att spela in egentligen. Men ja, jag är hemma, mitt hår ser faktiskt bra ut. Om jag ska vara ärlig, jag är jävligt nöjd. Så att även fast jag har någon form av pottfrilla just nu, så... Ja, nej, nej, jag gillar det faktiskt. Helt sjukt, men jag tycker om det. Wow. Så, ja. Jag vet inte riktigt vad mer jag ska göra, för jag kan inte göra så mycket mer nu. Det var typ spela gitarr, det gamla vanliga, och det är väl inte så jätteintressant att spela in heller. Så att jag tror jag avslutar min lilla vlogg här. Men jag hoppas att ni tyckte om den. Kommentera ifall ni vill ha fler. Och ifall ni vill att jag ska vara med någon kompis. Ifall jag ska göra någon challenge. Ifall jag ska vlogga mer. Ifall jag gör någonting någon gång. Eller något sånt. Bara kommentera vad ni vill se, så får vi se vad jag kan göra utav det. Men ja, tack för att ni har kollat. Prenumerera, likea, kommentera, dela ifall ni känner för det. Så syns vi väl i nästa video. Adios.